tillbaks vid plan A. Här står något. Mörka nätter, dunkla tankar, röster ifrån förr. Ännu viss finns mystiken bakom varje dörr. Lugn med sanning, många frågor, dröm och verklighet. Mycket står på spel och det är bara vi som vet. Det finns en graal gömd i huset Anubis. Ni måste finna den, annars blir Aneris och Tot Aneris aldrig få finna fri. Hitta boken och mer information. Vilken bok? Det här är hieroglyfer. Vad kan det betyda? De där hieroglyferna måste jag kolla upp. Jag går och gör det nu. Abba inte här. Alltså, hur ska vi göra det här då? Vi tar en utav Abbas profiler. Var kan det här vara? Var finns boken? Där! I tvättstugan! Vad gör Victor här i källaren? Vad gör Victor? Patricia! Patricia! Så det är alltså en bok för mer information.